1207 och IMA-T1B, 1209 IMA-T1A. Agnes saldo på bankkontot är negativ 450. Negativ 450. Okej. Hur mycket pengar har hon på sitt konto om hon A. sätter in 500? Så har du 450 från början. Du sätter in betyder att du lägger in pengar, du blir positiv. 500. Så får vi 50 kronor. B. Vad händer då? Sätter in 200 kronor. Så vi har fortfarande negativ 450. Sätter in 200 kronor. Du har fortfarande lån från banken. Det är 250 som du måste betala så fort som möjligt. Faktiskt. Tar ut 200, ännu värre. 450. Du ska ta ut 200. Det betyder att du har ännu mer skuld från banken. 650. C, D. Sätter in 350. Så negativ 450 sätter in. Lägger in pengar. Så har du negativ 100 som du måste betala till.